Fråga efter vägen. Fråga efter vägen. Ursäkta. Ursäkta. Kan ni hjälpa mig? Kan ni hjälpa mig? Var finns en bra restaurang här? Var finns en bra restaurang här? Gå runt hörnet till vänster. Gå runt hörnet till vänster. Gå sedan en bit rakt fram. Gå sedan en bit rakt fram. Gå sedan 100 meter till höger. Gå sedan 100 meter till höger. Ni kan också ta bussen. Ni kan också ta bussen. Ni kan också ta spårvagnen. Ni kan också ta spårvagnen. Ni kan också helt enkelt åka efter mig. Ni kan också helt enkelt åka efter mig. Hur kommer jag till fotbollsstadion? Hur kommer jag till fotbollsstadion? Gå över bron. Gå över bron. Åk genom tunneln. Åk genom tunneln. Åk fram till tredje trafikljuset. Åk fram till tredje trafikljuset. Ta sedan av till höger vid första gatan. Ta sedan av till höger vid första gatan. Åk sedan rakt fram vid nästa korsning. Åk sedan rakt fram vid nästa korsning. Ursäkta, hur kommer jag till flygplatsen? Ursäkta, hur kommer jag till flygplatsen? Det är bäst att ta tunnelbanan. Det är bäst att ta tunnelbanan. Åk helt enkelt ända fram till slutstationen. Åk helt enkelt ända fram till slutstationen.